Och då kan jag ta förrätten och då blir det Norrland med lite Kalixlöjrom och lite sånt där som jag lagar. Det är ju en duktig poäng. Ja, det är lite gott. Han är bra på att lägga upp det. Förrätten. Och sen tar du... Ja, jag kan ta varmrätt. Det behöver inte vara norrländsk, det kan ju vara från annat ställe också. Jag har blivit väldigt förtjust i torskrygg, har jag ätit väldigt mycket. Igår stekte jag faktiskt strömming med en, den blev fantastisk. Strömming är gott. Mm. Jag gjorde en marinat av crème fraîche och tre olika sorters senap. Peppar och salt. Marinat. Så fick de ligga där och marinera och så strömmingskina. Efter det här så blir det tyvärr ingen dessert.